Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet. Nummer ett, Daydream Rapida, öppnar bra med tre Wingate CEO på utsidan. Där bakom två Nelly Atticus Jake, nia Apollo Damgård, som femte häst nummer fem Friend of Nature. Sedan nummer sju Schwann. Åtta Harmon Boko, fyra Thai Profit. Ur den första kurvan leder nummer ett, Daydream Rapida, före tre Wingate CEO och två Nelly Atticus Jake. Fjärde häst nummer nio Apollo Damgård, 500 meter, en 10,8. Med ett Daydream Rapida i ledningen. Har i rygg nummer tre Wingate CH, sedan nummer två Nelly Atticus Jake, som fjärde nio Apollo Damgård, som femte fem Friend of Nature. Sedan är det sju Schwann, åtta Harmon Boko och avslutar gör fyra Thai Profit. Sju Schwann då, ut som första häst i andra spår med åtta Harmon Boko i rygg. Men det är ett Daydream Rapida som leder, före nummer tre Wingate CH. Nästan är strax framme vid 1000 meter och då har vi öppnat dem efter en 15,5. Sista varvet börjar snart med ett Daydream Rapida, längden före nummer tre Wingate CH och sju Schwann. Sedan följer nummer två Nelly Atticus Jake och åtta Harmon Boko. Fjärde par invändigt för nio Apollo Damgård, utvändigt är nummer fyra Thai Profit, avslutar gör nummer fem Friend of Nature. 850 meter kvar, oförändrat då, ett Daydream Rapida med nummer sju Schwann snett på utsidan. Tre Wingate CH i rygg på ledan, andra par utvändigt åtta Harmon Boko. Sedan två Nelly Atticus Jake, fyra Thai Profit. Nio Apollo Damgård avslutar ju fem Friend of Nature. 550 meter återstår. Ett Daydream Rapida med sju Schwann på utsidan. Där bakom tre Wingate C. Och så sätter sju Schwann stenhård press på nummer ett Daydream Rapida och har stuckit till ledningen. Och sticker undan några längder för ett Daydream Rapida och nummer åtta Harmon Boko. Sju Schwann jagas av åtta Harmon Boko när hästarna strax kommer in på upploppet. Sju Schwann före nummer åtta Harmon Boko, men det är klar ledning för nummer sju Schwann. Åtta Harmon Boko försöker. Sju Schwann i klar ledning nu före nummer åtta Harmon Boko. Och 100 meter kvar så har nummer sju Schwann en överlägsen ledning. Nummer sju Schwann. V5 inleds med seger till Schwann, andra raka segern för Joakim Löfgren, grattis. Tack så mycket. Ja, du var väl så där inte riktigt 100 på Formel 1, men det här var ju fantastiskt bra, eller hur? Ja, han visar ju vad han är gjord av. Jag körde hästen för ett par år sedan och han gjorde ett jätteintryck på mig. Det var samma uppvisning då, han bara försvann ifrån dem från döden. Så att jag har gått och längtat efter den här hästen och nu kommer han ju i vår träning. Och, ja, han börjar bli till åren och det är klart att det har ju satt sina spår, va? Men i grund och botten är det ju en väldigt kapabel häst. Ja, verkligen. Och det här var ju ett topplopp. Ja, och med den bakgrunden också. Jag har ju inte städat av han på något vis i träningen eller tryckt upp formen där. Utan han visar idag att han har inombords kapacitet. Så att, ja, han tyckte nog var ganska kul att springa idag också. Det kändes som att jag hade hästen med mig hela loppet. Och han tyckte också var en bra idé av sista eller bort långsidan att trycka till. Och den här formen som stallet visat upp de här sista tre veckorna, är det väl någonting den håller i sig? Ja, den gör ju det. Och det är ju så här vi vill att det ska vara. Och det är klart att man är lite frustrerad när det bara är 80% i form på hästarna som vi hade där under sensommaren i flera månader. Så att, men sen gick proppen ur i slutet på oktober. Sen november, december har ju varit precis så som jag vill att det ska. Förstår det. Stort grattis! Tack så mycket! Schwann, Joakim Löfgren.